Hej, jag heter Ludmilla Rosengren och jag ska berätta vilka två i årskurs 8 som har fått Linnéa-stipendiet i år. Det är ju en ganska annorlunda tid vi lever i just nu och sådana tider kan ju både vara väldigt utvecklande och intressanta om man ser det så, men självklart också väldigt jobbiga och kan leda till väldigt mycket funderingar om livet i stort. För 12 år sedan, den 30 maj, så tog min dotter Linnea livet av sig. Hon var 14 år och hon gick i åttan på Glunten, precis som ni. Hon hade då under några få månaders tid mått väldigt dåligt. Så dåligt att hon inte såg någon väg ut. Hon var en väldigt glad och utåtriktad tjej som upplevdes som en väldigt bra vän som ställde upp för andra. Och det var ingen som anade hur hon mådde på insidan. Det visade hon inte för någon, utan väldigt, väldigt sent. Efter att Linnea hade dött så kände jag att jag ville göra skillnad. Och det ägnade jag mig åt många år. På lite olika sätt. Dels så startade jag organisationen Suicide Zero som verkar för att jobba mot självmord. Och sen har jag föreläst på väldigt många olika sätt runt om i Sverige. En annan sak vi gjorde, det var att vi skapade det här stipendiet. Och det gjorde vi för att vi ville att man skulle uppmärksamma att det kanske inte bara var de som såg ut och må dåligt som faktiskt behövde det stödet. Att man behöver våga bry sig om varandra. Att man vågar fråga hur man egentligen mår. Och då kanske inte bara, hur är det med dig? Och så svarar någon, jo tack, jo men det är bra. Utan att man verkligen frågar, hur mår du egentligen? Och också att man vågar stå kvar och ta emot det svaret. Och finnas där. Och hjälpa den personen att få hjälp. Det är viktigt att vi inte håller upp fasader inför varandra. Och det är viktigt att vi motverkar utanförskap. Så Linnéa-stipendiet, det är en stiftelse som skapades 2008. Och en stiftelse är ett litet speciellt sätt att ha de här pengarna som vi har samlat in och som vi delar ut varje år. Man kan inte ändra på dem hur lätt som helst. Så det som vi har upplevt som en uppmuntran, kanske av en del inte upplevs som en uppmuntran. Och jag vill tacka dig som har skrivit in om dina funderingar kring det här. En person har skrivit så här i motiveringarna till årets stipendieansökan. Jag har bestämt mig för att inte vara med och rösta, för jag tycker inte att alla har samma chans att kunna ta del av priset. Varje år verkar det vara utåtriktade och glada personer som vågar ta kontakt med många andra som får stipendiet. En inåtvänd person med bara en kompis kan väl också representera gott kamratskap. Jag tycker stipendiet mer verkar premiera en viss personlighet än bra kamratskap. Kan ens vänskap mätas? Jag tycker det här är tänkvärt och det är många gånger som det extroverta beteendet premieras både i skolan socialt i samhället i stort. Men precis som den här personen skriver så kan man vara en precis lika bra vän även om man nu bara skulle ha en vän. Det stämmer att vi inte riktigt fångar det i det här stipendiet. En annan sak som jag själv har tänkt på, det är att i stiftelsestadgarna så står det att stipendiet ska delas ut till en tjej och en kille. Om man inte identifierar sig som varken en tjej eller kille, hur gör man då? Jag tar gärna emot synpunkter och frågor om både det här och om Linnea eller självmordsfrågan eller annat. Då kan ni mejla mig på Ludmilla med 2 L snabela rosengren.info. Glunten har i alla fall fått möjlighet till det här stipendiet som varje år utser då två personer från de motiveringarna som ni elever har lämnat in. Och sen är det skolledningen som har tagit beslutet och sen blir jag meddelad vilka två personer det är.
Jag tycker ändå att vi ska se det här som någonting som tillför någonting positivt. Nu när ni också vet hur det är tänkt kring det. Så vi gör det bästa av det. Trots att jag vet att väldigt många andra också är väldigt bra vänner. Men nu till det som jag har blivit ombedd att göra. Nämligen att berätta vilka två som har fått Linnéa-stipendiet 2020. Den första personen heter Emily Ulos González. Du är utsedd till 2020 års Linnéa-stipendium. Och det är de här motiveringarna som dina vänner har angett. Emily är alltid snäll och behandlar alla lika. Hon är alltid glad och sprider glädje till alla. Emily är alltid så positiv så det går inte att vara sur på henne. Hon vågar säga vad hon tycker och hon står upp för alla. Emily är empatisk och bryr sig om hur andra mår. Hon gör så att alla blir glada. Emily är alltid jättesnäll mot andra och stöttar sina kompisar. När jag började på Glunten så var hon jättesnäll mot mig och tog hand om mig. Emily gör skolan så mycket roligare. Emily, tack för att du är den du är. Och den andra personen heter Anton Widegren. Anton, du är utsedd till 2020 års Linnéa-stipendiat. Och det här är motiveringarna som dina vänner har skrivit. Anton är en vidunderlig individ. Han hjälper alltid alla och är trevlig mot alla. Anton är den finaste personen som jag känner. Han menar alltid väl. Anton hjälper alla när de behöver det. När livet är jobbigt lyser Anton upp vardagen och fyller sin omgivning med glädje. Anton är ovärderlig. Anton lyser upp min dag varje dag. Han är schysst och omtänksam. Han frågar alltid hur han mår och bryr sig helt enkelt om alla. Anton är trevlig mot alla och han är aldrig dryg eller arg. Han är den snällaste. Jag har aldrig träffat en person som är så snäll och trevlig emot alla. Anton, han är en riktig broder. Anton, tack för att du är den du är. Stort grattis, Emily och Anton. Och jag hoppas att ni får era kuvert ifrån er lärare just nu. Ha en riktigt skön sommar.